Hej på er, nu är det dags att öppna ännu en sån här adventskalender. Och idag blir det som en liten twist. Jag ska inte öppna liksom en skönhetskalender eller sminkkalender eller vad man ska säga. Utan idag ska jag öppna en kalender från Yankee Candle. Alltså det är ju ett ljusmärke. Så att i den här kommer det liksom vara mini sizes av olika ljusdofter. Och det tycker jag ska bli så kul, för att då får man ju en liten test typ. Och så får man ju testa den, och gillar man den då kan man köpa de stora. För att alltså de stora är ju väldigt dyra. Jag vet inte exakt hur mycket de kostar, men alltså det måste ju vara typ 300 spänn för ett sånt stort ljus. Och att köpa ett sånt ljus i hopp om att man gillar det, jag tycker typ inte att det är värt. Så att därför tycker jag att det ska bli så kul med den här, att man får testa massa olika minisar och så får man se om man gillar dem. Jag har aldrig haft ett Yankee Candle ljus heller, så att jag är väldigt taggad på att se ifall de liksom luktar och doftar så här supermycket. För att jag har från Bath & Body Works, visst heter det så? Och de är så nöjda över, så att jag har ju de stora, de kostar typ 300 spänn styck. Men alltså de luktar så himla mycket, så jag hoppas verkligen att det är samma med de här. Jag har blivit väldigt intresserad av ljus, tycker det är väldigt mysigt att tända. Här ser man ju alla, ja. Jag tror att det är vinterdoftet tror jag. Åh, jag är så taggad. Så det här ska vi öppna idag. Jag är så taggad. Nej, men varför tog jag bort den? Jag tycker vi sätter igång bara. Öppnar. Jag är förkyld, om ni kanske märker det. Alltså jag har legat i sängen i flera dagar nu, men det kan inte stoppa mig från att öppna en adventskalender. Jag tycker att det är så kul. Och förresten, den här tröjan ligger länkad i beskrivningen. Har så här puffiga ärmar. Alltså Ginas stickade tröjor är det bästa som finns. De är så mjuka. Så öppnar man. Åh, men titta. Oj. Denna kalendern beställde jag på lyko.se. De har en hel del olika adventskalendrar. Och den kostar 699 kronor. Så att, ja, det är ändå rätt värt. Alltså, om man tänker liksom ett sånt ljus kostar, och jag kollade, 349 kronor typ. Jag tror kanske att det är bra. Eller jag vet inte. Ärligt talat, det står inte så här hur mycket värdet är. Men jag tycker faktiskt att det ska bli kul att det är så många olika dofter. Nu ska vi se vart första är. Det är bra att man har naglar. Och hjälp, vad det luktar mycket nu kände jag. Men hjälp. Åh. Oh, nej. Vissa är i såna här små som man har liksom i typ lykter, alltså ni vet. Men sen kommer det komma vissa som är lite större. Åh, oh, vad den här luktar kanel. Jag antar att de som är här över, det är de här små. Och sen så är det de här lite större på den nedre raden. Och den här är så liten. Och detta är cinnamon stick. Åh, okej, den var ju nice. Ja, precis. Här har vi en som är liksom lite större. Ni ser skillnaden. Nu ska vi se vad det här är. Evergreen Mist. Och det är en bild på en vinterskog. Alltså jag älskar detta. Alltså det är så här verkligen supervintriga, juliga dofter. Jag har velat köpa så här julljus liksom. Alltså nu är jag lite täppt i näsan. Så att det är lite svårt för mig. Det luktar väldigt gott, men jag vet inte vad Evergreen Mist är. Jag måste ha någonting att bända upp med. Rimligt. Nu ska vi se. Ja, här kommer ju en sån här liten igen. Åh, det här är äpple. 100% att det här är äpple. Nej, cranberry ice. Ja, jag fattar. Alltså den luktar så gott. Och det som är så nice med de här är att de har liksom en liten så här plastgrej runt, så att man kan bränna dem så som de är liksom. Oh, här har vi en lite större. Den heter Winter Wonder. Nämen. Åh. Det luktar typ lite såhär vaniljigt typ. Det luktar jättegott. Femman har vi här. Oj. Jag vet inte vad det här är för någon doft. Aha, jag antar att detta är Warm Cashmere. Cashmere, cashmere. Hur säger man? Cashmere på svenska. Det luktar så här fräsch, man kan säga ställa det i badrummet. Alltså jag tycker det här är så kul. Alltså det kommer sluta med att det liksom står massa stearinljus och såhär överallt i vår lägenhet. Men det får Carl ta helt enkelt. Crackling Woodfire. Åh. Uppe hos mina föräldrar så har vi i vardagsrummet så här en stor vedspis. Och så här varje kväll sitter man där vid brasan och vi typ så här pratar lite, kollar på YouTube, läser en bok. Alltså det är så mysigt. Och så sitter man där med filtar och med djuren, katterna och vår hund. Alltså, sjuan har vi här i hörnet. Jag tycker det är kul så här att det finns olika typer av kalendrar, att det inte bara är så här, men skönhetskalendrar, utan att det är sån här grejer också. Och det finns ju typ så här matkalendrar tror jag. Jag vet inte, jag har inte investerat super mycket tid i det, men jag tror att det gör det alltså. Åh, vad är det här för doft? Jag tror det ska dofta alltså som en julgran.
Nu är jag lite täppt i näsan. Alltså jag skulle behövt Karl för att dubbelkolla om det stämmer. Men alltså huvudsaken är liksom att de luktar gott. Så det är jobbigt annars. Pomegranate gin fizz. Jag antar att det är typ en dryck. Åh vad gott. Det luktar så himla sött. Åh vad gott. Alltså jag hoppas verkligen att de här luktar super mycket när man tänder dem. Och att det inte bara såhär. Att det är en bluff liksom. Vad är det här för doft? Är det samma av någon? Jag fattar inte. Det måste vara en till av den här. Alltså cranberry ice. Jag tror det är samma. Synd att man fick två av en. Det här är after sledding. Va? Åh, och hjälp vilken konstig doft det där var. Alltså det luktar typ alltså som någon alltså krydda. Väldigt alltså vintrig julig doft ändå. Är detta ens till av samma? Det är också en sån här liten. Ja, nu har jag två stycken av den här. Eller nej, de är fortfarande olika färger. Alltså det är ju dumt att det inte står på de här små vilken det är. Är det här samma som Evergreen Mist? Men ja, ja, den luktar gott i alla fall. Det är ju huvudsaken. Dock, om jag vill köpa en stor så vet jag inte vad den heter. Men det är kärnan. Okej, vi tar 12 här då. Candle lit cabin. Så att man har tänt ljus i så här, stugan. Alltså jag luktar typ tvål. Nej jag vet inte. Alltså nu har jag fått en till sån här mörkröd. Jag har liksom tre röda nu. De här två. De är jättelika. Men den här är väldigt mörkröd. Och jag vet ärligt talat inte vad det är för doft. Är det Chris? Alltså. Jag fattar inte. Åh, Christmas cookie. Åh. Nej men vad gott. Det luktar alltså kakdeg. Alltså tänk dig, alltså chocolate chip cookie. Deg. Cookie dough. Men den Ben & Jerry glassen för 17. Luktar precis så. Åh, jag blev så sugen på det nu. Nu kommer en sån här liten grej igen. Jag tycker de är jobbiga. Åh, det här är en till av den orangea. Åh, det här är ju cinnamon igen. Åh, vad är det här? Också en sån här cookie. Detta är snowflake cookie. Så den är ljusrosa. Så gulligt. Den luktar också så här kakor. Alltså, åh, så är det en bild på liksom. Jo, men det är typ kristyren. Ja, för det är liksom en bild på så här pepparkakor med så här kristyr på. Nu fick jag typ lite julkänsla. Det var det här jag behövde alltså. Har vi den här? Ja, den har vi. Det här är en till av den här kashmirdoften. På 19. Och det är till sån här grön. Som jag inte vet vad det är. Det luktar gott i alla fall. Ooh. Frosty gingerbread. Åh, kommer det här lukta pepparkaka nu? Alltså då dör jag. Ja, det gör det. Nej. Alltså det här luktar exakt som det. Om de här ger ut mycket doft när de är tända, alltså då kommer jag köpa alla i full size. På riktigt alltså. Det här är inte okej. Okay. Jag har inte många kvar. Boohoo. Christmas magic. Vad är det då? Alltså det är lite jobbigt när det kommer så här oklara namn. Man vet inte vad det är. Ja, den här har också lite så här typ kryddor. Typ lite så här kanel, kardemumma. Doft typ. Nu kommer en till sån här mörkröd. Jag vet inte vad det är. Vi försöker inte ens. Vad är det här då? All is bright. Ja, det här är också en sån här superfräsch doft. Typ cotton, tvål. Vad heter de parfymerna som luktar så här superfräsch? Clean. Heter de inte så? Det luktar typ som det. Nummer 23. Det här måste vara den sista lilla. För nu är jag trött på de små. En till mörkgrön. Nu har jag jättemycket frågetecken. För här är 24an. Men här är en till lucka. Vi börjar med 24an då. Så får vi se. Det kanske är en surprise. Christmas Eve. Ofta man ska öppna den här på julafton. Vad gulligt. Ja, den här är också så här väldigt lik. Lite så här kryddig, kardemumma, kanel. Doft. Christmas Eve. Christmas Magic. After Sledding. Ja, de luktar väldigt lika men ändå lite olika varandra. Ja, det är svårt att förklara. Men de luktar ju, oj, otroligt juligt. Nu ska vi se vad den här sista är. Åh, det kanske är en sån här lykta man kan lägga dem i. Ja, det är det. Nej. Åh, nu men titta. Ja, då kommer stjärnorna lysa sen när man lägger dit ljus. Ska vi testa? Vi ska testa. Jag vill ta Christmas cookie. Nu börjar jag bli väldigt förkyld här, känner jag. Jag måste snyta mig.
The struggles. Ner med ljuset. Så, titta. Ska jag släcka lamporna så får ni se. Titta vad mysigt. Nej. Alltså detta var nästan bättre än själva ljusen. Så där då hörni. Oj vad ljus det blev igen. Wow. Nu har jag öppnat hela den här kalendern. Och min slutsats är att jag tyckte att den var väldigt bra. Alltså det är ju inte en 10 av 10. För att jag vet inte. Alltså jag har lite svårt för sån här miniljus. Utan det är lite roligare med såna här. Alltså att jag hade velat ha att kalendern var bara i de här. Skippa de här små. Plus att det inte står vilken doft det är på de här minisarna. Det gör det ju på de här liksom. Men jag tyckte att det var jättebra för man fick med liksom en sån här lykta. Alltså det gjorde saken så mycket bättre, ärligt talat. Så att jag är nöjd. Jag är så taggad på att testa de här ljusen och se ifall de är bra eller inte. Har ni testat Yankee Candle? För det har inte jag. Ta gärna och kommentera om det är liksom bra ljus. För de luktar mycket när man bränner dem. Det är det jag vill liksom. Men jag kan ta och lägga en länk i beskrivningen till den här kalendern om ni är intresserade av den. För att jag tycker att den var värt det ändå. Jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att kolla. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!